Ej, igen nu mest. Igen nu, jag kan prata. Fan vad snyggt. Mia, du kan prata. Han bara kommer. Jag låter de här vara stängda. Ska jag bara ta en bild på dig Jenny också. Och sen är... Åh, ta kort på det här för fan. Det är gulja du Mia. Ta kort innan du säger.